men vad? Det är yes, det no, jag menar. Det är det jag menar. That's one coffee. Bortom direkt alltså. Det är vår i Skåne och vi ska besöka en klubb som, jag vet inte, vi får väl höra mer om själva om de kanske tyckte att de underpresterade förra året. Nu blev det en tredje plats ändå och det säger väl någonting om grundkvaliteten. I Kristianstad, nu är det mängder av extremt spännande nyförvärv på plats. Och i år kanske det är året då Beta Gunnarsdotters lag på allvar utmanar om topp två. Huvudtränare Elisabeth Beta Gunnarsdotter är ju något av en institution i damallsvenskan då hon denna säsong faktiskt går in på sin 14:e säsong som ansvarig för KDFF. Och trots att det blev en andra raka tredje plats under fjolåret och att de nog ändå firade lite grann över den, kändes det inte som att isländskan var helt i fred med sitt lags prestation under 2021. Jo, jag var inte helt nöjd med den fotbollen vi presterade förra året. Jag tyckte att vi hade en väldigt låg lägsta nivå. Mm. Sen hade vi också väldigt hög högsta nivå. Och spannet däremellan är ju för stort helt enkelt. Och jag tyckte att det kanske, när jag analyserar säsongen så här efteråt, så har vi gör för lite mål på de chanserna som vi skapar. Vi har ganska bra expected goals i många matcher, men vi nyttjar inte chanserna. Och när vi analyserar det också hur vi skapar chanserna så har vi ju vi har inte de assist från de ytorna som vi vill ha dem ifrån. De kommer inte riktigt från mittfälterna, de kommer inte från de här inspelen från kanterna, utan vi har alldeles för mycket långa inlägg och för många långbollar som inte är bra. Nej. Men vi skapar mycket. Mm. Så vi har jobbat väldigt mycket med den här avslutsfasen. Hur vi vill skapa våra lägen och hur vi vill agera när vi närmar oss straffområdet. Och jag tycker att vi har kommit väldigt långt vad gäller den fasen. Och ett hyperintressant forwardspar i Tabby Tindell och Evelyn Viens. Ja, jag skulle vilja prata om dem som trio eftersom vi har tre. Och Dibi som har överraskat mig mest av alla mina spelare under försäsongen, som jag så absolut inte som någon given startspelare, men hon har gett oss poäng i stort sett varje match. Mm. Så hon har inte gjort mål, så hon har haft assist. Och sen har jag ändå bytt ut henne nästan i halvlek i varenda match. Mm. Som kan tyckas vara konstigt, men det har också med att det är tvåvägsspel. Man ska vara duktig försvarsspelare också för att spela forward i vårt lag. För att vi vill ha höga pressmoment. Men du vill spela med tre? Ja. Tre rena, alltså i ett 4-3-3? Ja. Med Vien som nia? Ja. Och Tabby och Dibi på varsin kant? Yes. Ja, och sen... Spännande lösningen då. Ja. Ja, men det är inte... Alltså, de ska inte äga de positionerna. Nej, det förstår jag vi också. Vi har ju spelare som jagar de positionerna varje dag. Och jag tycker att vi har väldigt spännande namn bakom de här spelarna som kan andas i nacken på dem, och som Emma Petrovic som har ju varit mittfältare här i det senaste året, hon kom inför förra året. Mm. Sen hon har spelat lite ytterforward också, varit väldigt spännande, så jag vet att hon bara tittar på klockan hela tiden och väntar på när kommer jag in. Knackar på din dörr varje vecka. Det, jag älskar det. Mm. Det är inte lätt att ta ut elvan här. Och avslutningsvis då? Det känns som vi har suttit och pratat om det mycket. Nu blev det en ny tredjeplats, två tredjeplatser i rad. Gapet fortfarande är stort. Du var inne på det på uppdragsträffen. Det är fortfarande en tydlig duo. Är det här året där det minskar avståndet till toppduo? För oss gör det, ja. Mm. Andra lag vet ju inte hur nej, men, de tänker. Ni är ju trea, så då blir ju avståndet mindre. Avståndet mellan trean och ett av två ska bli mindre i år. Det ska vi ha stenhårt för varje dag. Out on the pitch with Tabby Tindell. How are you doing? Doing great.
When the teams before the season picked names for the golden shoe or the golden boot, the most top scorer, your name was the most written name. Yeah, I actually didn't know that till just now. I think 4 teams picked you. Okay. You were the most picked. Yeah, that's exciting though. Yeah. Yeah. Is it realistic? I don't know. I think it's always good to have a goal like that in mind. It's something to like work towards. But as far as it coming true or not, it's hard to say. I mean, we haven't seen the beginning of the season yet, but yeah. As long as the team wins. Yeah. I mean, yeah. That would be my answer. I know it's a little boring, but I have learned. I alla fall, jag ska utmana Tabby på avslutstävling mot is your goalkeeper trainer? Yes. Yeah. He's over there. Oh, yeah. Hoppas att det inte blir någon mygel här att han gör sig. 3 from the right, from the left, 3 from the center and 3 from the left. Ah. Right. Most goals wins. Ah. So you want to start or should I start? I'll start. You start. Yeah. Men vad? Det är yes, det där jag menar. That's one coffee. Bortom direkt alltså. Okej. Nej! Vad är det? Du fan inte slängt dig på hela passet vi har sett. Ah, det där var inget bra. Tju. That's a nice one. Oof. Den här vänstern! There it is! Okej, 2-2. Now we have three shots left. Oh. I draw. Yes. Good. Good. Det är klart att jag kan tycka att Tabbys första mål i utmaningen såg något billigt ut, men jag får nog ändå vara nöjd med ett kryss. Så när programledaren nu har hämtat andan får jag börja med att fråga Tabby varför klubbvalet föll på just Kristianstad. Part of it was I kind of had an idea to move on from Kalmar and kind of challenge myself in a new way. I like the idea of getting in a new environment and a new coaching staff and new players around me to kind of challenge myself and not get comfortable. But also, as the year wound down, I think I got a sense that the team in Kalmar would be new as well. Yeah. So I thought it was a good way to leave Kalmar with the newly promoted and then having them giving them a fresh start this season and giving myself a fresh start as well. And what's your expectations for the season? Yeah, my expectations, I think I always have pretty high expectations. I mean, this team has a track record of being successful, and as all of the new girls have learned coming in this preseason is that they want more. Yeah. And that's been on all of our minds, is we want more this year. So
Yeah, so a third place last year, and if you want more, then third place for the past 2 years. They're tired of third. So our sights are set pretty high, but like a season is so long, and there's going to be obstacles. Not everything is going to be perfect, but I think we have a good group of girls to achieve our high expectations. Klubbchefen Albert Sigurdsson kan blicka tillbaka på ett intensivt 2021 där han dels blev pappa och på jobbet fick brottas med dels corona-utmaningar men också fick nyttiga erfarenheter från Champions League-spelet. Nu har Albert lämnat det rent sportsligt operativa och tituleras nu enbart klubbchef. På Kristianstad fotbollsarena har vi stämträff med Kristianstads klubbchef Albert Sigurdsson. För nu är det bara klubbchefen. Ja, det stämmer bra. Det blev lite för mycket med sportchefsrollen också, så det är bara klubbchef idag. När vi sågs för ett år sedan så var vi ju en del på Vilans IP. Ja. Hur ser det ut med liksom bakom A-laget? Det ser ganska bra ut. Vi börjar att täppa fler och fler luckor som vi har haft liksom, eftersom vi började sent med ungdomsverksamheten på det sättet. Och vi håller på att liksom ta det steg för steg att bygga upp det, men det blir bättre och bättre för varje år. Men vi siktar högt där och vill ha liksom bra verksamhet från början till liksom slut, om man säger så. Och då är det både en många unga tjejer som spelar fotboll, men också de bästa ska till slut spela här. Ja, det är ju tanken att det ska gå den vägen. Sen vet man inte hur damallsvenskan utvecklas sportsligt nu när stora klubbarna kommer in. Om det blir som det är lite i dag i herrallsvenskan att killar börjar säljas redan när de är 17-18 och inte ens debuterade i A-laget. Det vet man inte, men man får se lite hur det utvecklas. Men tanken är ju att vi ska kunna alltså sörja oss med en del spelare som kommer upp ifrån egna led. Och sälja dem, då får man ju pengar. Ja, lite så är det. Kunna fylla på med en bättre. Stort tack Albert. Tack själv. Och lycka till i år. Ja, tack så mycket. Med en av Kristianstads verkliga veteraner har vi nu satt oss i omklädningsrummet. Väldigt städat. Mm. Dagen innan match behöver det vara. Det ser inte alltid ut så här liksom. Alice Nilsson, du har ju aldrig spelat i någon annan klubb, va? Nej, det stämmer. Hur är det? Ja, jag vet ju inte hur det inte är, men jag trivs otroligt bra. Haft en naturlig utveckling, alltså så här, det har alltid funkat bra, så det har inte riktigt funnits några anledningar till att byta. Är du hemkär? Lite är jag nog, det får jag nog säga, eftersom jag verkligen är kvar här, men ja, jag gillar Kristianstad. Mm. Och då, som seniorspelare, så har du bara haft beta? Mm, det stämmer också. Det är ju däremot väldigt unikt, känns det som. Mm, jag ska faktiskt säga, i början när jag var med och tränade så hade jag Uffe och Thomas som är i Vittsjö nu. Mm. Men annars så, jag minns när beta kom hit, ja. Haft henne sedan dess. I det här omklädningsrummet då, så har det känns som att det var ett tag sedan det hände så mycket som det hände den här vintern. Hur har det varit? För mig har det varit som att byta lag faktiskt. Mm. Jag var rätt spänd när jag märkte hur stora förändringar det skulle bli. Men det blev verkligen en nytändning. Det känns bra. Jag kanske har bytt lag för första gången. Nej, men du har suttit på din plats. Ja, men vi var ju på vilan innan så det har ändå hänt lite på alla mina år. Exakt. Vad är det svåraste fotbollsmässigt då med en stor spelaromsättning, tycker du? Det är väl att lära känna alla nya spelare och skapa relationer mellan spelare. Sen tycker jag det har funkat otroligt bra. Alla har varit väldigt ödmjuka inför det och genuina till att liksom verkligen försöka förstå varandra och sätta vår spel i det. Vi måste ju fråga Alice. Emmy Allanen har en hatt här. Mm, vad är det? Ja, den är rätt helig skulle jag vilja säga. Det är vår kungahatt. Efter varje match så är det en spelare som blir kungen. Okay. För något extra den har gjort och lämnar vidare den till en ny spelare efter matchen som man tycker har presterat extra. Men det gäller att man kan sina dance moves med den. Okej. Så man kanske inte bara vill ha den? Ja, nej. Men man får inte ge den till sig själv? Nej, tyvärr. Är det någon som har gjort den en gång? Nej, det... Sjuk grej att göra. Vi ska se, Harry älskar att dansa så det kanske blir hon som tar den. Bara för att? Ja.
Emmi Alanen har nästan 80 landskamper för Finland och många starka säsonger bakom sig i OBOS damallsvenskan. När det förra året blev nedflyttning med Växjö verkade valet inte vara särskilt svårt vad gäller klubbadress i år. Nej, men Kristianstad har ju spelat väldigt bra senaste åren och man ser ju att de satsar på och vill utvecklas ännu mer. Och jag tycker att det passade väldigt bra med mina tankar och vad de vill i framtiden. Så det kändes väldigt bra. Det känns väl som att du skulle kunna passa rätt bra in i Betas sätt att spela fotboll också? Jo, men jag tycker att det har känt väldigt bra och vi har ju fått in många nya duktiga spelare. Jag tycker att samarbetet har funkat väldigt bra med dem och alltså själva laget också tycker jag att alltså alla har kommit in på väldigt bra sätt. Mm. Och alltså känslan, alltså lagkänslan kändes väldigt bra från början. Mm. Vad ser du det helst som på plan? Är det som en av två i ett fyrmannamittfält eller vill du hellre spela tia? Eller hur ser du på din egen roll? Var är du bäst? Jag ser mig som innermittfältare men kanske lite mer i offensiva rollen. Där jag kan slå de här avgörande passningarna till forwarden och få vara kreativ där framför backlinjen. Så helst tia? Ja, alltså lite mer offensiv, men jag vill ändå ta stor ansvar i försvarsspelet för att jag tycker att man kommer in i matchen på helt annat sätt när man alltså lägger mycket fokus på det. Det känns som du har ett väldigt roligt år framför dig. Ja, verkligen. Jag ser fram emot hela året. Men samtidigt försöker jag fokusera på det som jag kan göra nu, här och nu. Och inte gå för mycket framåt i mina tankar heller. Ja, det förstår jag. Men det måste ju också vara... Man kan ju se fram emot att året kommer bli väldigt kul. Ja, väldigt inspirerande. Frädiska vädret. Inte riktigt lika varmt i skuggan kan jag säga. Men! Det känns som att solen skiner över KDFF. Som sagt, man kan nästan ta på vilken nytändning Beta Gunnarsdottir har fått. Forwardsparet med Tabby Tindell och Evelyn Viens kommer skapa oreda för många lag i den här serien. Och får de ihop gruppen, som det ändå verkar som att de har fått, så tror jag att KDFF kanske tar det här steget och på allvar minskar luckan till FC Rosengård och BK Häcken. Det ska bli extremt kul att se KDFF i år. I nästa avsnitt av Road to OBOS damallsvenskan. Välkommen till Örebro, staden där du alltid har motvind oavsett på vilket håll du cyklar. Nej, konjäveln! Nej, fy fan vad pissigt! Nej. Åh, fy fan! Du kommer bli slagen av din karisma. Oh, tack så mycket. Här ser du Fredrik som din chef. Ja, han är ju formellt sett min chef, så får man väl säga. Men... Så nej alltså. Ja, det kan man nog säga. I always knew the Swedish League was good, but you don't really know how that is until you get over to Sweden. Nu ser vi till att vara på spelarna och ge avtalsförslag och försöka behålla dem vi vill behålla och göra det medan det går så pass bra. Alltså de spelarna som tjänar mest i vårt lag, de ska vara bäst. Ja, ja. Och rimligt. Exakt.